Hej allihopa! Jag hoppas verkligen att allting är bra med er. I den här videon så hade jag tänkt att göra en tag som heter The Future Tag. Och det var Vilma Lindberg som taggade mig. Det är mycket tags här nu. Men den här taggen består i alla fall utav 10 frågor. Och även Vilmas kanal kommer stå i beskrivningen så att ni kan kolla in hennes kanal. Men nu sätter vi igång! Oj, om 10 år så skulle jag väldigt, väldigt gärna vilja ha ett jobb. Jag ska ju gå ett yrkesförberedande program på gymnasiet, så jag hoppas att det kanske tar mig någonstans, för det är väldigt mycket praktik och sånt där, så att jag hoppas att jag får någonting på den vägen. Sen så hade det varit väldigt nice att ha kanske en lägenhet ihop med en kompis eller med en pojkvän eller sådär. Ja, det är typ det. Alltså jag har aldrig riktigt tänkt på att gifta mig, just för att jag vet inte, jag känner inte riktigt att man ska behöva ett papper på hur mycket man älskar varandra, utan jag tycker att man kan bevisa det ändå. Men det är klart att om jag hittar någon som jag väldigt gärna vill gifta mig med, så är det klart att det kommer hända. Jag skulle väldigt, väldigt gärna vilja ha barn i framtiden. Hur många spelar ingen roll, alltså kanske inte 8 barn, men alltså det hade varit nice med 2 barn kanske, och ja. Jag är ju väldigt så här rädd för allting typ, så att jag tror att jag antagligen kommer vara väldigt nervös och rädd för det, men ja, jag skulle väldigt, väldigt gärna vilja ha barn. Det är väldigt bra i den staden där jag bor, så att jag känner inte riktigt något behov av att flytta. Jag trivs väldigt bra att bo i en lägenhet, så hus är inte någonting som jag har tänkt på heller. Men om jag skulle ha ett hus så skulle det ha liksom inte så jättestora fönster, för jag är så rädd att folk ska så här kunna kolla in. Sen ska jag helst ha en altan och en ganska fin trädgård. Men ärligt talat så tror jag faktiskt att jag helst skulle vilja bo i en lägenhet. Mitt absoluta drömjobb är ingen överraskning för någon utav er. Jag skulle så hemskt gärna vilja bli makeupartist. Och det är det jag ska plugga till också, så jag hoppas att jag kommer hålla fast i de drömmarna. Och den ultimata drömmen hade ju varit att kanske jobba som makeupartist eller liksom rådgivare på Sephora. Det hade varit tipptopp. Först och främst så skulle jag vilja ha barn då, som sagt. Jag skulle jättegärna vilja våga åka tillbaka till London, för jag vet att jag hade väldigt kul där. Och när jag var där så var jag inte så intresserad av smink, så jag skulle vilja ta en shopping spree i London. Sen hur cheesy det än låter så skulle jag väldigt gärna vilja ha en pojkvän såklart, eller hitta kärleken eller vad man ska säga. Sedan är det då såklart att bli makeupartist. Det är någonting som, ja, men jag vill verkligen göra det innan jag dör. Och sen vet jag inte riktigt om det är någonting att göra, men jag skulle väldigt, väldigt gärna vilja bli frisk från min panikångest, så att jag kan öppna flera möjligheter och kunna göra det jag vill. Jag skulle säga att jag är ganska rädd för framtiden. Jag tycker inte riktigt om att tänka på framtiden, just för att det gör mig väldigt nervös. Eftersom jag tycker inte om att liksom inte veta innan vad som ska hända, och det är helt omöjligt att veta liksom hur mitt liv kommer se ut om 10 år då, till exempel. Så jag skulle vilja säga att ja, jag är ganska rädd för framtiden faktiskt. Det känns som att det blir lite så här upprepande nu, men min högsta dröm i livet är, förutom att bli makeupartist som jag har nämnt 20-11 gånger i den här videon, så är det självklart att bli helt frisk, för jag vet att jag skulle kunna göra så himla mycket mer om jag vågade liksom göra allting som jag vill göra. Så att jag skulle vilja bli av med min panikångest såklart. Usch, vilken läskig fråga. Nej, jag tror på karma och sånt. Jag vet inte. Kanske. Alltså jag vill typ inte svara på det här, gud vad läskigt. Kanske om jag är frisk så 85? 90? Jag vet inte. Så det var allting för The Future Tag. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om videon. I så fall kanske ni ger den en tummen upp. Och glöm inte att kolla in Vilmas kanal. Sen kommer jag även ha taggat 3 personer nere i beskrivningen. Så kolla in där om ni vill se om ni har blivit taggade. Och sen får ni väldigt gärna också gå in på de personernas kanaler och kommentera att jag har taggat dem. Sedan vill jag bara jättesnabbt nämna innan jag går att på onsdag imorgon så kommer jag göra en Ringer er 3, och det var många av er som önskade en sån video, och då vill jag bara säga att
Om ni vill att jag ringer er i en video så skicka er nummer till mig på min Kick som är Mirandas Beauty. Eller skicka det på Instagram direkt där, eller det går jättebra att mejla också. Så kommer jag ringa er i en video och den kommer upp på torsdag. Så att jag kommer även kontakta er som har gett er nummer till mig lite innan jag ringer, så att ni är beredda och att ni är hemma och sånt där. Sen som vanligt så får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och glöm aldrig att du är unik, så ses vi i nästa video. Hejdå!